Nog ser den rätt gammal ut ändå. Den är dock från mitten av 1980-talet. Uppförd för att likna en äldre magasinsbyggnad. På den tiden föreningen som skulle bli AGJ tog över Antens station fanns inte denna byggnad och inte heller bangården utanför denna. Det som fanns då var de tre spåren närmast stationshuset i Anten. Det finns dock detaljer som avslöjar denna byggnads rätta ålder. Som till exempel den gjutna betonggrunden. Stommen i byggnaden kommer från en lagerlokal som tidigare ägdes av Electrolux i Alingsås, men som på 1980-talet monterades ner av museiföreningen Anten Grävsnäs järnvägs aktiva medlemmar och sattes upp här i Anten. Vid lastkajen i Anten står en hel del gods. De bägge gröna portarna här går dock inte att öppna, då dessa finns här för syns skull och alltid är förseglade. Det öppnas inte ens vid jubelår, som de heliga portarna Porta Santa i till exempel Peterskyrkan i Rom. Annars skulle kanske föreningsaktiva som hade gått in genom dessa under jubelår blivit särskilt aktiva, på samma sätt som katoliker får jubelårets avlat när det under jubelåret passerar in genom Porta Santa, de annars igenmurade portarna. Vi reser nu in i museihallen med rälsbuss av typ UB05P och vi kommer in i hallen som den såg ut för snart 15 år sedan. Sedan dess har det tillkommit en mer omfattande utställning och betydligt fler föremål. Vi ska nu se vilka fordon som stod i hallen för 15 år sedan. Här står rälsbussen Ynolit P102 från Nordmark-Klarälvens järnvägar, NKLJ. En riktig Hilde Karlsson-rälsbuss. Då stod även SJGP 3042 i hallen. Loket ägs av föreningen Smalspåret Växjö-Västerviks lokalavdelning i Växjö. Men det stod deponerat hos AGJ i många år och genomgick en revision som dock avstannade vid en problematisk svetsfog i kopparfyrboxen. Loket är idag i väntan på fortsatt revision deponerat hos Husbygdens järnvägsförening i Västervik. På den tiden stod även Byvara Långshyttans järnvägslok nummer 6 här. Vi kunde då även se lok som även idag står här. Rudaskarshamns järnvägslok nummer 5, Roy 5 kallat. Föreningens äldsta lok, Adolf Wilhelm Petri, från Vetlanda Sävsjö järnväg. Kalmar Bergas järnväg, lok nummer 5, Nanna. Här dock skyltat som SRI 35, då loken också har ägts av Roslagsbanan. Petri var tidigare ägt av Sveriges järnvägsmuseum och deponerat i museihallen i Anten. Nu ägs det dock av AGI. Nanna är föreningens äldsta lok. Hon är från 1897 och hon utgör också föreningens logotyp. Den lilla godsfinkan är ett av föreningens allra äldsta fordon, byggt 1875. Godsfinkan är från Lidköpings Skara Stenstorps järnväg, LSSJ. För snart 15 år sedan stod även postvagnen i museihallen. Denna vagn som har gått mycket på sträckan Hultsfred-Västervik. En vagn som har både postsorteringslokal, godsutrymme, tredjeklasskupé, tjänstekupé och toalett. Dessutom stod HBA2 då i hallen. Det kroppbyggda loket från 1957 som har gått för Hällefors bruk. Då med spårvidd 802 mm dock. Det fanns dock ingen guldhörna i museihallen då för snart 15 år sedan. Denna VGJ-motorvagn byggd 1923 var nämligen inne på revision i verkstaden då för att göra körklar, vilket han senare också blev. Här står även AGJ spårriktare från 1980 och som tidigare har gjort tjänst i Östtyskland. Här står även ett av föreningens bägge TP-lok, smalspårets gröna jätte.
På den tiden dessa bilder togs stod också rälsbussen YB05P 913 och den på den tiden från Vadstena Fågelsta järnväg lånade rälsbussen YB05P 808 här i museihallen. Rälsbussen YB05P 808 är idag åter i Vadstena. Men när dessa bilder togs så var dessa rälsbussar dock ute på banan. Idag står oftast YB05P 913 och även rälsbussläpet YBF03YP 2120 här. Detta släp som när dessa bilder togs genomgick en långvarig omfattande renovering i AGJs egen verkstad. Det händer även att andra fordon än det vanliga visas upp här, som en och annan motordressin. Och dessutom finns det cykeldressiner i utställningen. Och mellan fordonen gömmer sig lite utställning också på lediga ytor. Ibland sker det även lite spännande växling här, även om avståndet till föremål och möbler i hallen är litet. Här ser vi TP3500 i rörelse i hallen. Och här är det växling med föreningens nyreviderade lokomotorer av typen Z4P. Här multipelkopplare som står för växlingen. Och multipelkopplade lokomotorer av typen Z4P var en vanlig syn på svenskt smalspår under 1950- och 60-tal. Tankvagnen är förresten från Västergötland Göteborgs järnvägar och byggd 1928. Museihallen är en plats för ordvitsar. Eller kanske en plats för mössen, museum, eller en plats för spårhundarna som följer hallens spår och kanske tittar på koppelutställningen. Vem vet? Museihallen har under de senaste 50 åren förändrats mycket. Hallen har förlängts med 18 meter och idag är den nog närmare 100 meter lång. Och det har även byggts mer golv i denna, vilket gör besöksupplevelsen så mycket enklare och trevligare och renare med mer golv i hallen. Nu väntar en flytt av den idag rätt stora utställningen från den norra delen av hallen till den södra delen av hallen. En utställning som består av ett större antal montrar med föremål, större föremål och inte minst Mats Anderssons stora modelljärnväg i skala G, uppförd på en överföringsvagn av typen Q37P, en av de få modelljärnvägar som går att flytta med hjälp av ett lok i skala 1-1. Det är lummigt i den lilla rosgården utanför museihallen och vid den lilla björkhäcken. Och fåglarna trivs i fågelholken. Det händer även att svalor bygger bon här i museihallen. Det lär vara ladusvalor som tydligen inte kan se skillnad på en ladugård och en museihall. Det är klart, för djuren är skillnaden liten. Men för den som besöker museihallen är skillnaden enorm. Vi ses i museihallen!